Jo, men den ska kuxa. Men han ska hålla den i 54 minuter. Tejp av, vi har inne, vad det ligger här. Ja. Nej, men nu blir det kul. Så jo, det var vissa av det kontrollerade hela tiden. Kontrollerade hela tiden. Fan också. Så, vi behöver bygga en liten yta här uppe. Ja. Men vänta, kan vi inte sätta lite av de andra? Så får den bygga en liten Hackathon. Är det hackathon ikväll eller? Ja, det är hackathon ikväll.